Att jobba med film och tv, det är så himla underbart. För man träffar så mycket människor och på premiärer och på röda mattan med champagne och kaviar och Concorde och... Nej. Jo, du träffar jättemycket folk. Och det är folk som du måste lära dig att jobba med. Och du måste lära dig att samverka med under ganska pressade situationer. På kort tid så ska ett team av kreatörer, organisatörer, tekniker, hantverkare svetsas samman för att uppnå det nästan omöjliga. På nästan ingen tid alls. För helt plötsligt så håller solen på att gå ner och vi förlorar ljus och vi måste snabbt få fram de där statisterna. Och när du ändå springer förbi kan du bara fixa den här bomskuggan. Men de där röda handskarna, var är de? De ska ju självklart vara med i den här scenen. Ja, alltså i ett sånt läge, då är ju arbetsledning A och O. God arbetsledning. För det handlar ju om kommunikation, men det handlar också om att förstå att det där självklart, det betyder ju bara att det är självklart för mig. Idag så ska vi prata om arbetsledning. Vi ska prata om vikten att möta andras beteenden på ett konstruktivt sätt. Vi ska också prata om självledarskap och att det innebär både gas och broms. Att leda sig själv innebär också att sätta gränser. Att lyssna inåt. Samtidigt som jag måste jobba effektivt, samverka, synka och leverera mitt uppdrag. Men hur fungerar det här med stress egentligen? Är det bara av ondo eller finns det något knep som jag kan använda av när jag står där mitt i kaoset? Hur blir jag en bra ledare? Och hur leder jag mig själv på ett bra sätt? Det ska vi få reda på idag. För nu så ska vi prata om Ja, med mig i studion här idag så har jag Cecilia Svärd. Cecilia, du har ju en lång bakgrund som just arbetsledare, produktionsledare säger vi. Och du har ju jobbat inom många olika former i många år. Långfilm, tv-drama, reklamfilm. Jag började 2006 och vad jag gjorde då var att jag började läsa och på filmproduktionsprogrammet i Trollhättan och insåg ganska snart att de inte hade jättemycket koppling till branschen. Så jag hörde av mig till Film i Väst och frågade vilka produktioner som var igång. Och då hade jag lite erfarenhet, för jag hade jobbat utomlands tidigare men med stillbildsproduktion. Jag fick jobb det första jag fick. Så att det här med praktik vurmar jag för. Att lära sig jobbet på jobbet, helt enkelt. Exakt. Alltså det här situationen som jag beskrev i mitt intro med självklart och handskarna och allting. Jag menar, det var ju klart lite uppsjåsat. Men finns det någon sanning? Alltså kan det uppstå sådana här situationer? Ja, men absolut. Det är ju en stressad bransch på ett sätt. Alltså allting kräver god planering och den planeringen, hur får man den? Det krävs att i tidigt stadie prata ihop sig, förstå vad folk gör och varför de gör det. Och jag tror att i mitt fall som produktionsledare så handlar det också om att inte berätta för hur folk ska göra saker utan ta reda på vad det är de behöver för att få ihop alla och kommunicera med alla avdelningar så att man förstår de olika delarna i vad det är som sker. Kan man säga då att som produktionsledare så är du liksom en liten brygga mellan de olika avdelningarna och se till att den här kommunikationen och avstämningen och allting fungerar innan? Ja, i ett visst led kan man ju säga det. Tillsammans med hela produktionsavdelningen och de olika delarna där, som till exempel koordinatorerna är ju jätteviktiga. Det sker ju liksom en viss typ av kommunikation men på olika nivåer. Och alla de här leden måste liksom fungera tillsammans. Hur ser du din roll i förhållande till
inom branschen så brukar vi kanske höra att vi säger HOD, vi kanske säger A-funktioner, vissa säger hoddar, det är så här lite göteborgska. Men det är ju då avdelningschefer skulle man väl kunna säga. Det är då den funktionen som är kreativt, en kreativ nyckelfunktion, ofta den som jobbar med regi men också har då ansvar för sin avdelning, att planera den och också se till att alla mår bra av att vara en arbetsledare, tänker jag. Hur ser du på avdelningschefernas roll? Ja. Att vara avdelningschef innebär ju framförallt att du ska leda de som ska göra jobbet på den avdelningen först och främst. Och också veta varför besluten tas. Ja, så att man behöver ju ha lite erfarenhet med sig för att kunna bli avdelningschef. Sen är det ju viktigt att de här avdelningscheferna också förstår vad de andra avdelningscheferna alltså behöver. Och vad de behöver framförallt få kommunicerat för att man ska kunna sköta sin egen avdelning. Det är ju liksom en spännande bransch på det viset för att det är så många olika discipliner som blandats. Några är liksom experter på att sy kläder och andra är på att sätta ljus. Och det är ganska långt ifrån varandra. Så därför så måste man förstå de olika liksom, varandras jobb. Ja visst. Och sen så finns det väl också någonting som man kan tänka just, alltså i det här avsnittet så pratar vi just om arbetsledning och att vara arbetsledare. Vad innebär det då och vad krävs det av mig att vara arbetsledare? För visst borde jag ju kanske ha någon tanke om hur ofta jag ska kolla, att jag ska gå ronden bland mina medarbetare, de som jag har anställt, och kolla, och att jag kanske ska följa upp och att jag ska kolla av så att de har det de behöver och att vi har ett öppet samtalsklimat. Eller är det någonting som du pratar om som produktionsledare? Är det någonting som du pratar om i den tidiga produktionen för att sätta en slags standard? Om jag ska vara helt ärlig så nej, jag tror inte det är någonting jag sett utan det är nog någonting jag snarare tar för givet kanske. Om man tillsätter någon på den avdelningen så bör den kunna förstå sitt ansvar. Och det kanske är en av de grejerna som inte alltid är så lätt för att det går så pass snabbt. Och ibland kan det ju vara problematiskt när det saknas personal och det kanske finns personer som behöver stega upp lite tidigt. Kanske lite för tidigt för vad de egentligen kan axla. Jag tror att liksom det grundläggande för, om man pratar avdelningschefer, så är det liksom att man faktiskt har tillräckligt med kött på benen. Att man har gjort, hellre att man har gjort flera omgångar på assistentnivå så att man verkligen vet när man ska ta steget. För det är många olika situationer som man inte vet ska hända. Det är väl liksom det som är signifikant för att jobba med film. Att du aldrig, alltså manus är din bibel kan man säga. Så att Och det är nytt varenda gång. det är nytt varenda gång. Och då handlar det mer bara, okej, vad är det jag börjar och vad är det jag behöver sluta? Men kommunikation, att lära sig kommunicera är ju liksom grundläggande om man vill ha en arbetsledarroll skulle jag säga. Och sen så tänker jag också faktiskt att det var bra att du tog upp det här med att folk kanske trillar upp för trappan lite snabbt nu när vi har haft sån himla efterfrågan på folk. Och då är det ju också att ha med sig som medarbetare att ge sin avdelningschef lite slack och ibland är man ny och ibland så är det stressade situationer och att man själv kommer in i den här branschen med en armlängds avstånd till just de här pressade situationerna. Men att man också vet var man sätter sin gräns. Att nej, vet du vad? Det här kändes inte bra för mig. Här måste jag säga till. Alltså jag fick jobbet en gång när jag tackade nej för att till mitt första produktionsledarjobb så sa jag faktiskt nej först. För jag sa att men om jag inte har så här var fallet att jag skulle ha en producent som jag frågade hur närvarande personen skulle vara. Och som sa men jag kommer inte vara särskilt närvarande. Då sa jag men då är jag helt fel person på jobbet. För att jag behöver ha en närvarande producent, alternativt en linjeproducent. Vilket faktiskt gjorde att jag kunde, min linjeproducent kom in senare i projektet. Och jag var väldigt glad att de sa det. Och då ringde de upp mig och sa att det är tack vare att du förstår vad ditt jobb innebär som du får jobbet. Och då kände jag att det var lite det som kanske gjorde mig mogen att ta det. Och sen så fick jag min linjeproducent. Det här är precis någonting som jag tänker vi kommer återkomma till om och om igen. Att det handlar så mycket om att vara ärlig mot sig själv och säga
ja, det här kan jag. Eller, nej, det här kan inte jag. Och då måste jag säga till vad jag behöver för att kunna det. Och jag är villig och liksom sådär. Och jag behöver kompletteras med. Jag kan göra det här jobbet under de förutsättningarna. Och det betyder inte att jag ska ställa krav att det, men att man är tydlig att för att jag ska kunna leverera det här så att man ser sig själv vad man behöver kompletteras med. Tänker jag. Och jag vill inleda med det här för att vi har faktiskt en person med oss på länk. Vi har Maria Dahlin som har skrivit en kurs för arbetsledare inom film och tv. Och det handlar ju väldigt mycket om det här. Att kunna bedöma sin egna kompetens och sätta den i ett sammanhang så att man är öppen med det här kan jag inte. Det är svårt, styrka och svagheter, men att man också tar det ett steg längre och tänker att ja, det här är en svaghet så därför behöver jag kompletteras med det här. Ska vi se om vi har Maria med oss på länk där då? Ja, jag är här. Ni har båda två gått vidare från att ha varit produktionsledare och du har varit producent och linjeproducent och Maria, du har ju också varit vd och anställt chefer som sen du har utbildat hur de ska anställa folk och rekrytera och sådär. Så jag tänker att vi har ju många arbetsledare här som i branschen som också har utbildat sig i det här med ledarskap. Jag har bett dig idag att prata lite grann om självledarskap. Ja, precis. För att jag tänker, precis som ni var inne på, att först och främst handlar det ju om att kunna leda sig själv. Och det betyder ju att man ska kunna veta vad man själv kan, vad man har för kompetenser, men också vad man har för beteenden. Och det är svårt att leda andra om man inte kan leda sig själv, helt enkelt. Jag sitter just och tänker, svårt att leda andra om man inte ska leda sig själv. Då tänker jag så här, det här måste ju handla om att man är liksom lite ärlig med sig själv. Och det måste väl också, har det att göra med självkänsla? Jag tänker att det kanske har med självkännedom att göra. Men jag tänker det är ju svårt. Men jag tänker på att både som ni var inne på, att man måste vara ärlig och tydlig med vad man har för kompetens och vad man mäktar med. Och också vara ärlig i det. Och också ställa krav på kanske arbetsgivaren, både om att själv få en tydlig arbetsbeskrivning och förväntningar på den roll man har. Men samtidigt veta vad det är förväntningar på de som är runt omkring mig. Så att jag vet att faktiskt våra arbetsuppgifter och förväntningar synkar med varandra. Och där kanske jag kan tycka att i branschen kan vi behöva bli lite bättre på just den delen. Men sen så handlar det också om att ha lite koll på sina egna beteenden. Alltså hur reagerar jag i stress? Hur blir jag när jag blir stressad? För det kommer sen få en effekt på hur någon annan är och hur jag interagerar med den personen. Jag ställer samma fråga till dig. Hur implementerar man det här i en produktionsprocess? Kan man liksom ta upp de här sakerna på kick-offen och lite grann försöka att sätta det som en rubrik att det är viktigt att vi tänker på det här? Och vad har du för erfarenhet med det i dina produktioner? Jag har ju faktiskt inte testat att just sätta till exempel spelregler som man skulle kunna ha. Och då menar jag att man i produktionen skulle kunna komma överens om de här spelreglerna har vi i den här produktionen. Förutom arbetsbeskrivningar och förväntningar så tänker jag, och när jag menar spelregler så kan man prata till varandra, inte om varandra. Kan vara en spelregel. Det kan vara en spelregel att komma i tid om det är viktigt. Just bara att det finns förväntningar om hur man ska vara mot varandra. Det tänkte jag att man borde ha i produktioner. Och jag tänker på det här med, du och jag Charlotte har ju pratat mycket om den här dramatriangeln. Jag vet inte om jag ska komma in på den.
Är det så att du är redo för den, då tar vi den. Lägg in den här dramatriangeln, är ni gulliga? Så får du... Ja, jag tänkte att den är intressant just ifrån självledarskap. Och den här är en triangel. Den heter dramatriangeln, vilket ju är väldigt påpassligt eftersom vi jobbar med drama. Men den kommer ju inte från vår bransch, utan den kommer från psykologin och handlar om hur vi själva blir i stressande situationer. Och då har man olika tendenser. Och då tycker jag att det kan vara bra för alla att fundera i just självledarskap. Vem blir jag? Går jag in i offerrollen? Går jag in i förövarrollen? Eller går jag in i hjälparrollen? Och då menar jag, när jag säger förövare, menar jag inte att någon går in i fysisk handling, utan att i sättet man kommunicerar. Jag kan ta exempel om man påpekar att någon alltid kommer sent till ett möte, så skulle den som intar kommunikationen, offret, skulle skylla på yttre faktorer. Alltså att bussen var sen, mitt barn bråkade i morse. Förövaren skulle gå till attack och säga, men du då? Är du så bra? Och hjälparen skulle försöka lösa situationen, troligtvis på bekostnad av sig själv. Medan det man skulle kunna göra istället är att säga, förlåt, jag vet att jag har kommit sent, men det är faktiskt svårt för mig att nå den här mötestiden för att jag har lämning varje dag, så jag kan inte komma in till kontoret 8:30. Är det möjligt att vi lägger det 9:00? Det skulle vara en mer konstruktiv kommunikation. Men ofta går vi in i någon av de här rollerna. Och när vi går in i den rollen så möter vi någon som går in i någon av de andra rollerna, och så blir det en konflikt. Visst är det så att bara för att jag går in i offerrollen en gång så betyder inte det ju att jag har offerkoftan på mig varje gång, utan det kan ju också vara, alltså man hoppar väl mellan de här olika beteendena. Ja, precis. Om det är en förövare som du möter, då kanske du går in i offerrollen. Men om du möter en hjälpare kanske du blir förövare. Alltså man hoppar ju mellan dem beroende på vem du kommunicerar med, vad den triggar hos dig. Och det är ju intressant att få fatt på och bara fundera på, vad händer i mig? Och det här är ju verkligen, jag blir så glad att vi tog med just det här som ett verktyg när man står mitt i kaoset, att man kan bara analysera sig själv och lyssna på, vad sa jag nu? Hur reagerade jag? För att det hjälper ju en också i det ögonblicket. För det är ju så här i våran bransch, att normalt sett när man har ett arbetslag och någon kommer för sent, så precis det här exemplet som du sa, Maria. Ja, det kommer för sent, då kanske det pågår i flera månader, och så sen till slut så kanske man säger, du vet vad, ja, man kanske konfronterar. Men i vår bransch så är det så korta ledtider, och det är ju också en utmaning att få ihop de här personerna och få till den här konstruktiva kommunikationen med de snabba puckarna som vi har. Och att vi hela tiden har konstellationer av team som är nya. Även om folk möts i produktioner. Så hur tänker du det här kortsiktiga ledarskapet, Maria? Jag vet att du har ju undervisat producenter på olika konstnärliga högskolor om det där. Det är någonting som vi ska tänka på. Ja, det är väl det som utmärker vår bransch, kanske, kan jag tycka. Det är ju det här kortsiktiga ledarskapet som är en jätteutmaning. Om man tittar på forskning över vad ett effektivt team är, då ska man ju ha man ska ha trygghet, man ska ha tillit, man ska ha konflikt och opposition och struktur och produktivitet. Och jag kan ju tycka att vi har alla, kanske utom speciellt mycket tillit. Och tillit är ju jättesvårt att få på kort tid, för du känner ju inte dina kollegor, för det tar ju tid att lära känna någon. Så det är ju vår största utmaning, skulle jag säga. Det finns forskning som säger att man kan få tillit på kort tid
under förutsättningen att man alla har samma mål och att målet är tydligt uttalat och att det finns tydliga arbetsbeskrivningar och rollförväntningar. Så att jag vet vad jag kan förvänta mig av din roll. Jag kanske inte vet vad jag kan förvänta mig av dig som person, men jag vet att som producent kan jag förvänta mig det här och som linjeproducent kan jag förvänta mig det här av dig och som FAD kan jag förvänta mig det här av dig. Och finns det väldigt tydliga sådana rollförväntningar så kan tilliten skapas på kortare tid. Och då tänker jag också att det är ju, ja, det är ju därför vi har yrkesnämnden och det är ju vårt uppdrag liksom att tydliggöra de här yrkesrollerna och på sikt då ta fram kvalifikationer som man kan använda som en slags default i samtalet när man går på ett projekt. Ja, men vad förväntar du dig av mig? Ja, men vi tar den här listan. Ja, men ska du göra det eller det? Ja. Och så tydliggör man det. För det ligger ju på båda två. Det ligger ju på arbetsledaren att tydliggöra det här förväntar jag mig av det. Men också på personen att säga det här förväntar jag att jag ska göra. Och sen på den övergripande arbetsgivaren att tydliggöra att jag förväntar mig att ni har den här dialogen och att ni inte tar för givet att ni tror att ni tänker samma kring det här uppdraget. Eller... Det är ju så farligt, för det har jag märkt när jag har varit på olika produktioner, eller inte produktioner utan olika bolag, att olika producenter har olika uppfattningar om deras egna roll och andras roller. Och jag märkte att det var väldigt saker som ramlade mellan stolarna för att man tar just så mycket för givet. Det finns tycker jag är roligt när man säger så här, men det är ju självklart. Om du någonsin har tänkt så här, men varför har den personen inte gjort det där? Det är ju självklart i den personens roll. Så tänker jag alltid på ordet självklart, klart för själv. Det betyder ju inte att det är självklart för den andra. För har den inte gjort det du förväntar dig, då kanske inte heller det varit uttalat vad förväntningarna är. För det kan i alla fall, tycker jag, att man kan säga att om vår bransch. De flesta är ju här för att de vill göra ett jättebra jobb och alla vill leverera. Men jag tror att vi kan bli bättre på att uttala förväntningar och göra arbetsbeskrivningar mellan rollerna. För det har i alla fall jag upplevt, att jag har tyckt att ofta att det har varit otydligt. Vad är det de förväntar sig av mig? Och sen får man veta när någonting blir fel att men det där skulle ju du ha gjort. Och sen man säger, skulle jag? Det förstod inte jag. Jag tycker det är väldigt vanligt. Så det skapar väldigt mycket otrygghet och stress. Kan det här vara en av de där spelreglerna som lät ju lite konstruerade när vi nämnde dem för att men det skulle ju kunna vara en spelregel att man faktiskt säger till alla att lika väl som att alla ska veta vem ens närmaste chef är, för det behöver man ju veta om någonting händer och vem man ska rapportera till, att man också i den dialogen faktiskt får i uppdrag av arbetsgivaren att sätta er ner och gå igenom hur ser ni på era respektive roller. Absolut, det är väl jättebra. Jag tror att den faktiskt är avgörande för att alla ska kanske ha en bättre arbetsmiljö. Har vi några lärdomar? Skulle du vilja berätta om någon situation där det gick bra? Bra organisation, bra arbetsledning, teamet mår bra. Vad är nyckelkompetenser skulle du säga? Ska vi se om ni tycker samma. Nej, men jag håller med jättemycket i vad Maria säger. Jag är helt med på just det här med arbetsbeskrivningarna. Jag har ett exempel på en produktion som jag blev inringd till. Där det var totalt kaos och de sa vi behöver få hjälp att lösa situationen. Och jag minns att min första reaktion var när jag kom in, och det var liksom ett ganska stort kontor där alla mer eller mindre var samlade. Och jag hade några enkla frågor. Och då kom jag tänka så här, att jag liksom insåg att jag visste inte vem jag skulle fråga. Och det var då jag såg var kaoset var någonstans. Så att jag vet inte vem det är som äger den här frågan just nu. Och då satte jag mig direkt och jag tog en intervju med alla. Och på en vecka så hade jag på en dag hade jag skrivit klart allas arbetsbeskrivningar.
Och jag fick säga det, du kommer göra någonting annat från och med nästa vecka och du kommer göra någonting annat från nästa vecka. För att ni ska få ordning. Du behöver komma ner i tid och du behöver fokusera på de här sakerna. Och så utgick jag lite för hur produktionen skulle liksom framåtskrida och vilka som skulle sluta, när, var och hur. Det var en tv-serie. Vi fick ändring på det. Vi kom väldigt, liksom, det blev en annan ruljans och vi visste vad folk skulle göra. Framförallt så visste de själva vad de skulle göra. Och jag håller med verkligen om de här arbetsbeskrivningarna. De är så viktiga. Och jag tycker också det är ett fint sätt det här med liksom spelregler. Det har vi nu där jag jobbar i dagsläget. Istället för att liksom prata om skyldigheter och rättigheter så är spelregler ett bra sätt att lägga upp det på. För det blir också en öppen kommunikation om hur vi alla vill ha det. Och den tror jag är ganska viktig. Sen så kanske det inte alltid är en produktion. Förlåt, vad vill du säga? Förlåt, jag ville bara hoppa in och säga att jag håller med, att då blir alla engagerade också, att alla får vara med och sätta spelreglerna. Jag tror att det är jätteviktigt att känna att man är med och påverka sin egen arbetssituation. Jag ville bara hålla med dig. Ja, nej men, och jag tror också så här i kombination med vad du säger och med det att och om vi pratar om det kortsiktiga ledarskapet, eller alltså, som det naturligt blir när vi faktiskt, vad en produktion faktiskt är att du startar upp ett företag för att stänga ner ett företag. Det är ju exakt det som händer. Och i detta så ska liksom den naturliga arbetsorganisationen med allt vad det innebär, alla de här äktenskapsgrejerna och liksom alla de här delmomenten som kommer rent psykologiskt få följa med. Vad var det jag skulle säga nu? Jo, men spelreglerna. Jag tror att många försöker slippa göra de där grejerna för de tror inte de är viktiga där och då. Men jag tror att det kan man göra på en kick-off, man kan göra på ett kul sätt och det blir så viktigt. Alltså man kan göra det så enkelt. Egentligen så handlar det mest om att man som ledare vill att de andra ska känna att de är delaktiga i beslutet. Och framförallt får du också du får också liksom, en kunskap om hur mycket de har kännedom om i vad det är som sker. Just. Så liksom upp med sakerna på borden. Och jag har alltid det med mig så här, assumption is the mother of all fuck-ups alltså. Så är det bara. Precis. Men då tycker jag att då tar jag med mig det här att när vi ska tydliggöra vad en arbetsledare gör och rollen att vara arbetsledare så ska det ingå att man tydliggör i sitt kluster, oavsett om det är en avdelning eller om det är hela produktionen, att man tydliggör för alla vem som gör vad och att man lägger tid på det. Ja, man kan ju börja innan man blir arbetsledare så är det väl en fantastisk grej att börja lära sig ställa frågor. Och när man har möjligheten att vara praktikant så är det väl ypperligt tillfälle att faktiskt liksom börja lära sig ställa alla frågor. För man får vara hur dum som helst. Det är bara viktigt och det skapar också en viss relation till vem det är man har. Man vet vad man behöver ge den personen för kunskap. För visst är det så, Maria, att det hör vi ju ofta i den här branschen. Att fråga. Du måste fråga. Om du inte vet så fråga. Det är väl viktigt, som ni säger, att våga ställa frågor. Och jag tror att det kanske finns en rädsla i vår bransch att verka dum eller okunnig. Men jag tror att det hjälper alla att just våga ställa frågor och vara lite obekväm kanske. Våga vara lite obekväm. Maria, vad har du för tips här nu? Vi har ju gått igenom, jag säger triangeldramat för jag tyckte att det var lite roligt. Så vi har fått ett verktyg med oss. Vad vi kan göra och vad som kan liksom rycka oss ur en situation när vi känner liksom att man blir känslomässigt påverkad. Då kan man ju ta till sig den här triangeln och bara tänka lite grann och då får man ett litet avstånd. Vi har tittat på arbetsledning och metoder för att få till en bra arbetsledning. Och vi har också tittat på självledarskap med gas men också med broms. Så att det handlar väldigt mycket om att vara ärlig mot sig själv och säga vem är jag i gruppen och vad behöver jag komplettera mig med för att fungera optimalt.
att komplettera varandra är väl jättebra. Och att också våga säga vad ens tillkortakommanden är och vad man är bra på. För jag tror ni var inne på det tidigare, att om jag talar om vad jag har för tillkortakommanden så kan ju det också göra att vi kan komplettera mig på ett bättre sätt. Och då får vi ett helt team. Det blir väldigt svårt för en ledare om man inte är ärlig med vad ens styrkor och svagheter är. Jo, nej, men jag tror att det är också en del av de här spelreglerna. För att kunna, alltså en arbetsuppgift, det är ju en arbetsuppgift. Det är ett vad. Men styrkor och svagheter, det är ju huret lite grann. Så att det är liksom som en tvåstegsraket. Men får jag uttrycka alltså jag tänker lite också på det här att ibland så ser man kanske, alltså, om man ska utgå från något verktyg, ibland tror jag det är bara bra att tänka så här, nu behöver jag vara vuxen. För det tror jag ibland att man, som det du så väl beskrev, det här med förövare, offer och hjälpare, liksom att man sätter sig in i det. Men jag tror ibland handlar det bara om att vara lite vuxen. Och då blir det liksom ett ägarskap över sig själv. Att man är så här, men jag vet inte hur jag ska göra detta. Och att våga fråga det gör ju också att du tar ett moget ansvar i det. Ibland tror jag, jag tror den här rädslan för att ställa en fråga, att du tror att du ska klara av någonting, gör att du tappar liksom ägandeskapet över din position, kanske man ska säga, oavsett var du är någonstans. Jag tror att det kan ju hända liksom även i situationer, oavsett hur länge man har jobbat. Är man osäker, så liksom är man ovan att ställa frågor, så är det generellt svårt. Återigen, därför ställ frågor, för att jag jobbar mycket efter att liksom försöka att alla jag vill jobba gärna väldigt linjärt. Det vill säga att det spelar ingen roll var du är, eller liksom, alltså det inte handlar om hierarkier, utan oavsett vilken roll du har, bli bäst på den rollen. Och vad behöver du göra för att bli bäst på den rollen? Ja, men du tvingas ta reda på hur du ska göra det. Liksom. Så det blir liksom, om man försöker knäcka den nöten, är du den bästa runnen? Är du runner, blir den bästa runnen? Vad behöver du? Ställ frågan, hur gör jag för att göra det? Och så, Precis. Och det kan man ju också göra som arbetsledare. Tänker jag att man kan fråga, hur uppfattar du mig som arbetsledare? Vad kan jag? Absolut. Maria? Jag tror också, och ni pratar om det i början, att om man vågar erkänna och berätta vad man har behov av hjälp med, så tror jag också att det ger respekt. Och det ger en tillit, att man känner att okej, det kan jag lita på för att du kommer tala om för mig vad du behöver. Så jag tänker att det nog inte är så farligt att faktiskt också våga visa sina sprickor, helt enkelt. Jag tänker bara på de gångerna som jag faktiskt har fått frågan, när jag har blivit ställd frågan i hur man ska göra någonting. Det är aldrig någon gång jag tänkt så här, men gud, vad dåligt att den här personen inte vet det, utan så här, tack för du frågar. Men det handlar ju också såklart om ett bemötande som krävs också. Det är väl också en del i att vara en bra ledare då, skulle jag säga. De bästa ledarna jag har haft är de som i det tillfället kanske ser situationen. Jag kanske har ställt jättedumma frågor vid något tillfälle, men att den personen kunnat bara säga, det är lugnt. Gör så här, jag förstår att du är stressad nu. Ibland kan man liksom, bara för att försöka förhålla sig, man förstår att den här personen kanske inte har tillräckligt mycket tid att tänka efter, men det är fine. Man får vara lite försiktig med hur mycket man dömer, tycker jag, utifrån vad man får för frågor. Mycket bra. Mycket visa råd vi har fått här. Vi har fått med oss verktyg på en sån här kort tid. Jag tänker att det som vi upptäckte nu, det var ju att just det där med att ställa fråga kanske är det som ska knäcka den här nöten med tillit i det korta sammanhanget där vi jobbar. För det låter ju som det att om vi bara får igång de här frågorna så skapar det ju också tillit. Men då måste ju vi också som är handledare eller de som har jobbat längre, vi måste ju också inge tillit att en person, vi måste ju också göra åt andra hållet, att svara och hjälpa på rätt sätt och inte bara ta för givet assumptions. Utan vi måste ju också visa vår goda vilja där för att personer också ska våga ställa frågan.
Jag tänker alltid när nya personer kommer in så tänker jag utgår från att den här personen kan en dag bli min chef. Vem vill jag att den personen ska vara i så fall? Maria, vi ska säga tack till dig. Vi ska gå vidare och träffa en person till på länk innan programmet är slut. Så jag vill bara också på att du har ju skrivit en fantastisk kurs för arbetsledare inom film och tv. Och den där ser vi till att jobba fram så att vi ska få ut den. För att det finns ju mycket att lära sig oavsett var man befinner sig i landet eller var man befinner sig i karriären. Härligt. Det här med arbetsledning inom filmproduktion. Jag har ju träffat ganska många produktionsledare under årens lopp och jag tycker att det är så många av er som har verkligen det här intresset för att utbilda er och ta kurser. Och jag menar, Maria hon har varit utbildad till flera år inom ledarskap. Och visst är det så, nu vet jag inte om jag chansar, men visst är det så att du också har utbildat dig inom någonting? Mm. Jag är under utbildning just nu. Jag har tagit flertalet ledarskapskurser under årens gång. Men just nu så utbildar jag mig inom somatic experiencing också. Och det är egentligen en tillbyggnad om man är psykoterapeut, psykolog, osteopat. Alltså om man har via Socialstyrelsen ett certifikat eller vad blir det? Jag kommer inte ihåg vad ordet heter nu. För det blir lite Om man är abstrakt. licensierad. Licensierad heter jag, precis. Via Socialstyrelsen att få ta hand om andra människors kroppar. Men det här är faktiskt en approach där man lär sig om nervsystemsreglering. Lär sig om hur hjärnan funkar, hur kroppen funkar när vi blir stressade. Och sånt. Och sen har jag en utbildning inom stresshantering också. Vilket har varit väldigt nyttigt. Ja, och jag ville berätta det därför att nu har vi faktiskt Josefin Kollberg med på linjen, hoppas jag snart. Och hon har ju också en bakgrund inom filmproduktion och har också utbildat sig. Vi ska höra om det. Josefin, är du med oss på linjen? Ja, jag är här. Hej. Hej Josefin! Hej. Visst är det så att du har jobbat jättelänge som filmproducent och produktionsledare, men nu har ju du sadlat om. Är det så? Ja, det har jag gjort. Jag har sadlat om från producent till samtalsterapeut och är nu under utbildning till parterapeut också. Och är även utbildad yogalärare. Då har du en studio, eller vad heter det, en mottagning kanske man säger. Men är det så att du varvar du jobb i branschen, uppdrag i branschen med uppdrag i din nya? Nej, det gör jag faktiskt inte längre. Jag har lämnat filmbranschen och tänker att mitt bidrag nu till filmbranschen är att ta emot klienter som fortfarande jobbar i branschen. För jag tänker att det är nyttigt att få prata med någon som har insikt i de speciella utmaningar som finns. Ja, jag skulle ju säga det, för ibland när man är i så står man liksom mitt emellan. Men just det där att du nu berättar att i just våra kreativa branscher så finns det ju folk. Det dras ju till oss, vi drar till oss folk med stora ambitioner, hög arbetstakt, höga krav. Och ibland så kan det ju vara svårt att säga nej till en sån person som är så karismatisk som våra visionärer är. Även om man vill. Tänker du att det här är liksom någonting som utverkar vår bransch specifikt? Ja, jag tänker att det finns ju likhet med många andra branscher inom kultursektorn, teater, konst och så vidare. Men det jag tror är utmärkande för vår bransch då är ju att det är oftast väldigt tajta deadlines. Det kan röra sig om mycket pengar och samtidigt lite pengar. Och sen den här balansen mellan det kreativa och det som händer i produktion. Och att det är en gruppprocess. Så att vi påverkar varandra
varandra och det arbetet vi gör. Och det handlar ju också om att oftast är det så underbart kul. Men även arbete som är roligt kan ju bli för mycket ibland. Jag tänkte att vi skulle ägna den här sista delen av dagens samtal att faktiskt prata om stress. För att jag vet att vi har bollat och du har väldigt många goda insikter om just det här med att stress, det är ju någonting som vi utsätts för i de här, vi har yttre faktorer och vi har inre faktorer. Men finns stress, det vet vi ju att det är inte bara negativt. Finns det någon konstruktivt med stress som är värt att ta upp, som man kan ta till sig? Absolut, tänker jag. Jag tänker att ni kanske också håller med mig. Stress till en viss grad gör ju att vi blir proaktiva. Det gör att vi undviker faror. Det gör att vi planerar för framtiden. Och planera för framtiden är precis det som vi behöver göra när vi ägnar oss åt filmproduktion. Både i långfilm, reklamfilm och så vidare. Och stress i sig är ju inte farligt, utan det är när vi inte får någon återhämtning mellan stressiga perioder. Det är då det som vi kan börja må dåligt av stress. Är det det som man brukar referera till, den negativa stressen? Är det den stressen som kommer, den stressen som inte följs av en återhämtning? Ja, precis, det skulle jag säga. Och när stressen blir både utifrån och inifrån. Många som jobbar i den här branschen har ju också höga krav på sig själva. Och så söker man sig till en arbetsplats där det också finns höga yttre krav. Och arbetstider som är svåra att själv reglera stundtals. Men vad ska jag tänka på då? Om jag då börjar känna att jag befinner mig i en sån situation att den här negativa stressen börjar komma och jag kanske inte har chans till återhämtning just nu. Det kanske inte finns det utrymmet. Vad kan jag göra då? Dels så tänker jag att det finns lite tid för återhämtning varje dag. Lägga undan mobilen. Väckarklocka är jättebra att köpa. Finns fortfarande i affärerna. Se till att du reglerar dina arbetstider i den mån du kan själv. Försök att inte jobba 7 dagar i veckan om det går. Ändå hitta tid för paus och återhämtning i vardagen, om man säger så. Prioritera sömn, prioritera mat, nyttig mat. Att inte leva på snabbmat och kaffe till exempel. Och sen inte jobba, helt enkelt undvika att ta med sig jobbet hem hela tiden. Så att det är ju en sak att vara under hög stress när det är inspelning till exempel, men att vara det i hela delen av produktion, det är bra att undvika. Så signalera för den personen som man har närmast sig, skulle jag säga, i produktionen. Om man börjar känna sig stressad att nu drar jag i nödbromsen, nu behöver jag hjälp innan det går för långt. Du sa någonting där, det här känner vi ju alla till, det är Skalman, det är mat och sovklockan. Men jag vill bara återkoppla det till att vi också sagt att en av de viktigaste funktionerna i filmteamet är inspelningsassistenten, alltså fikabordet. Och just att vi tittar på att där finns det nyttig mat och att man också får tillgång till det och att man förser sig själv med bra mat. Och med en mat som håller en mätt och stark. För att vi är ju ofta ute också i terräng och i terräng och väder kan man säga. Så att det är ju också någonting som man får försöka ta tillvara på och skapa den möjligheten i produktionen. Vi pratar ju också om arbetsledning, att se till att prioritera det. Men jag tänkte också fråga dig, Josefin, när jag befinner mig i den här situationen, finns det någonting som jag kan göra precis just nu för att reglera mig själv om jag känner att jag blir
upprörd eller stressad eller jag tänker på att du är ju ändå yogalärare och du kan ju skicka med något bra verktyg till oss när vi befinner oss mitt ute i stormen på sätt. Hitta till din andning. Så att andetaget blir din bästa kompis. Känner man att man blir stressad, att man kanske blir triggad av en situation, gå hellre ifrån, ta några minuter för dig själv. Det kan ju räcka så andas lugnt i 2 minuter. Så hittar vi kontakten till oss själva. Hitta tillbaka till den här lugna delen av vårt nervsystem. Och då kan vi också börja fungera igen. Så att ge sig själv den tiden att hitta till sitt andetag. Många av oss andas ju väldigt högt upp i bröstet till exempel. Att komma ner i andningen, andas genom näsan. Så att det är en enkel sak man kan göra för sig själv. Och känner man att man verkligen håller på att få en panikattack till exempel. Att verkligen fokusera, vad kan jag se, vad kan jag höra, vad kan jag känna, vad kan jag lukta just nu. Alltså fokusera på sina sinnen i kombination med andningen. Och jag skulle bara vilja inflika där att jag tror också det är ganska viktigt att vi som är runt omkring, om vi ser att någon får liksom någon typ av attack, att faktiskt komma och bara vara närvarande i den, lägga en hand på och säga det är lugnt, jag ser, och så, jag är med dig, det är ingen fara. Nu pratar vi om en rejäl panik, men jag har ju varit med vid flertalet tillfällen att det faktiskt har hänt, och att man bara kan sitta med då. Och precis som Josefin sa, det här med att orientera sig är också, jag har märkt att ibland kan ju människor också bli liksom stressade utav att bli stressade och att de ska hitta sin andning. Att hitta sin andning är ju också bara att följa andningen, bara bli medveten om den. Oavsett vad den är. Josefin, jag tycker jag känner direkt när jag fick de där tipsen från dig att jag är helt, det där funkar ju verkligen, jag känner mig helt lugn. Nu när jag hittade mitt andetag, så att det har verkligen uppmanat att det här är ju någonting som man också kan förbereda sig på så att man kommer ihåg det i den här stunden. Och sen så ska jag säga att tack och lov så har vi ju nu en ny yrkesroll inom film och tv och det heter Medic on Set. Så förhoppningsvis så kommer vi också få lite mer hjälp med vårdpersonal på sätt som kan hantera, för sådana här situationer ska ju inte behöva uppstå. Men tack så jättemycket för att du förmedlar det här. Jag vill ge dig en sista fråga innan jag vet att du måste gå. Och det är att det här med att den här nya generationen filmarbetare som kommer in nu. Du skrev så fint till mig om att det finns mycket bättre sätt att göra det här jobbet på. Och nu när du har lämnat branschen, vill du avsluta med att berätta vad du tänkte på då? Ja, vad tänker jag på då? Jo, men dels att man inte alltid behöver göra som vi alltid har gjort. För det tycker jag är en vanlig grej som man hör inom filmbranschen. Att så har man alltid gjort och därför gör vi så nu också. Nej, det behöver vi inte alls. Vi kan göra på nya sätt, vi kan göra på hållbara sätt. Tänk på att vara en snäll chef till dig själv om du är frilans. Att det är du som sätter ramarna för vad du klarar av och du är värd vettiga arbetsvillkor. Och att ta hjälp. Ta hjälp där det finns hjälp. För det finns mycket hjälp att få. Både inom produktionen och jag tror också att det kommer finnas mycket mer stöd i branschen som helhet framöver förhoppningsvis. Och att prioritera hälsan före att kanske alltid hålla budgeten till sista kronan. För i längden så är det ju då vi också sparar pengar när vi sparar på vår hälsa. Visa ord. Tack så jättemycket Josefin. Och det känns tryggt att veta att du finns på plats i den stan där det filmas mest, nämligen i vår huvudstad. Tack för att du var med oss. Och då så ska vi också runda av, Cecilia. Jag vill knyta ihop hela den här säcken med att vi har ju pratat om att arbetsledning och självledarskap, det är ju en dynamik som ibland också finns. Vi riktar ju oss till personer som ska in i branschen, som har handledare, som också har en närmaste chef, men som också har sig själv och ska hitta sitt professionella jag. Och hur driver man det när man ska bli filmare eller frilansare?
självleder sig in i det. Du har ju tagit emot ett par lärlingar och är med i vår lärlingssatsning. Vad har du för tips till personer som ska bli handledare och vad har du för tips till personer som går in i en trainee-funktion för att verkligen få till den där bra dynamiken? Jag tror att det är väldigt viktigt att man som trainee ser fördelen med att jobba med på många olika platser och med många olika funktioner. Som vi har varit inne på, ställa frågor mycket liksom. Var nyfiken inte även bara på den rollen man kanske själv intar utan även på de resterande rollerna. Tror jag är en väldigt, väldigt viktig grej. Och jag har alltid sagt det. Jag är väldigt glad av att jag själv har jobbat med väldigt många olika produktionsledare innan jag själv blev produktionsledare. Jag har varit i jättebra situationer och jag har varit i ganska dåliga situationer. Och ofta så blir det tufft efter en så kallad dålig produktion. Men då tror jag man ska liksom försöka vända det till sitt positiva. Och tänka att vad är det, om man då ser sig själv som ledare framöver i någon typ av form. Vad är det jag inte ska göra som den personen? Vad bidrar det med att vara lite så här, sätta det utanför perspektiv och bara titta på situationen. För jag tror att det är nyttigt för en själv men också liksom för sin roll. Så att se det inte negativt som att jobba med många olika utan jag tror att det är det är bra för branschen att ta alltså jag tror att det är bra för de som kommer in nu att ta russinen ur kakan. Så ta någonting bra med varje produktion och någonting dåligt med varje produktion och se hur du ska göra. Till handledare, var uppmuntrande till att de som kommer in gör mycket fel. För det är oftast ju felen att förstå vad de inte ska göra nästa gång. Och att det aldrig är någonting man ska slå ner på utan snarare hellre att de tar för sig och gör mycket fel, ställer mycket frågor. Liksom. Så att man liksom är väldigt givmild åt det hållet tycker jag är viktigt. Där satt den. Då ska jag summera med våga fråga, gör fel, gör om, våga fråga igen. Och det är väl kanske några av grundpelarna i det här med både självledarskap och så småningom också arbetsledning. Tack så mycket för att ni var med oss idag. Från Yrkesnämnden Film och TV, från Maria, från Cecilia och från Josefin. Tack!